Nu återstår det inte många timmar innan vallokalerna stänger. För Socialdemokraterna handlar det här valet om vilket samhälle vi vill leva i. Jobben, ordning och reda på arbetsplatserna och ett samhälle där vi solidariskt lever tillsammans och försöker sträva efter jämlika levnadsvillkor. Bort med marknadssamhälle, egoism och den nyliberala tid som vi allt för länge har levt i. Det är dags för solidariteten.